Du skal ikke stura og ikke øtas nøy. Våner fire framman, Gud kjenner tøyna løy. Du øyer viden Jesus, først har han turska kan. Og du hjärsta bråten, ta kalla bästa han. I vajda det ska segra, och nå himmels tråd. Kväden kan komma av i väg, och livet i Guds Ma sorger røyndi som nøyva nyr til. Suja best og viner og kallar vysa seg. Ja, ta minst til vinen Jesus, først har han torska kan. Og du hjärsta bråten, ta kalla bästa han. I vajda det ska sigra, och nå himmels tråd. Kväden kan komma av mot väg, mot livet i Guds hand. I vajda det ska sigra, och nå himmels tråd. Kväden kan komma av mot väg, mot livet i Guds hand. Verdur, høyla vår Gud. Mätas kan vi te Naun tog diver Ötlund növnen ner Jesus, Jesus Du är ötlund ber Verdur Verdur, verdur Høyla vår Gud Metas kan vi te Naun tog diver Ötlund lövnen ner Jesus, Jesus Du är ötlund ber Det underfullt att veta Att du mer nær Det underfullt att veta Att du
at du fylgjer mer. Det underfullt av vita at du mer nær. Det underfullt av vita at du fylgjer mer. Hej, god morgon tid. Lät okkon för att börja morgon för att lukka bya arn vid för att lägga talna. Så för vi inte bara tack prus att därför en av dig in där. Vi inte att tillbe till för och tacka därför att du hörst hinsamme och gör och idé och jag vet hur för och vi bara tacka till för ett år. För jag bara vid om att vi ska bli uppmuntrade i morgon. Att ett år ska kunna bröjda okkon för. Det blir om i Jesu Kristi namn. Amen. Ja. Så är det här. Jag halte åren i färgen att tala så halte jag att det är skräck att gott att kunna lyssna några vers. Det är ett skriftstad som vi talar något snägt till mig nu och studerar. Och det är Matteus kapitel 6. Och hvis vi läser från vers 24 och utetter så stänta så här snart. Matteus kapitel 6 vers 24. Ingen kan tjäna två mon herron. Det andra kvars hatar han annan och älskar annan. Etla heldur han sig til annan og vanvirrer annan. De kunne ikke tjene gode og mammon. Tog sier tikkun, styrir ikke fyrir løyve tikkara, hva de skulle eta og hva de skulle drekka. Og jeg heldur fyrir likam tikkara, hva de skulle færre ui. Ikke løyve more matren og likam more klæene. Ikke at fuglun himmalsens. Tar sjå ikke, tar hest ikke, tar sjån ikke løver, og himmel ikke færre tikkara fyrir tar. Tid ikke menga more verdre enn tar. Og hver tikkara kan vi ha stora, lägga älen att säga att aldrig så innom. Och hver stora det för klävon, akti etter liljon och marskene, och star växa. Det här är på inte, det spinner inte. Men jag säger tikkon, inte själv Salomon i alla dård sjöne, var kladdor som en torra. Klär nu god så gräs av marskene, som ständer i det och i morgon över kast i ånen. Så skal han ta inte mycket mer klä tikkon till troarvojko. Tog skuld det inte stora och säga, vad ska vi detta? Etla hva skulle vi drekka, etla hva skulle vi færre i. Etter ötlun slukon søkja jo høydningarne, og høyma ikke færre tikkara void at tikkun tørvar alt dette. Nei, søkja fyrst rujtje gods og rattvis jansara, så skal alt dette være givet tikkun framt. Store tog ikke fyr den under morgen. Davren i morgen skal stora fyr sin nekna. Hvor davor hever no mykje plausen. Och som har upptäckt med något snägt så är han i öllum för marsmåna är spårning kring att mest det är vara tryggvante och i som coronatiden kan mest det vara en ettfäljar Jesus mitt med han allt det här gång för som händer i det. Och till spårning som måste ju fyllt något snägt särskilt nu då så studerar när jag vi hemma nu tar man ser till att samfället Marla minni är för vi att lucka ner och folk är benchen och folk är stora för vad det betyder. Och jag fallde först att Herren hever en uppmuntring till och med det. Och till nämnde att här är vi ongon hava stora för. Är vi inte skulle stora. Och till näka som vi vill uppmuntrande för med ösnä. Personliga särskilt att förstå manarna. Till skillnad i England har de haft tantroblagan som vi till förrän kanske hava nu. Det har varit till långt och kanske haft i några månader nu. I de här jorsk här som vi byggva. Och heter vi ett uppmuntrande skriftstad för mig tog att ta för akkurat som allt att tro i perspektiv. Vad är det som det människor att följa Jesus i ett som tog in ner. Och i allt det första vi kan säga att det Jesus säger spärra att det skulle inte stora tog att han vill bara säga nej alltså det är inte. Han vill inte bara skicka vad det växt där stora som människor hade då. Det är inte att vi har stora i det att allt det som händer vid corona och ett tog. Men tar Jesus talar till manna mekna i Matteus 6. Då hade de öliga nekva stora för jösne. Det visste du kanske inte kvar då nästa måltiden kom. För så det kunde betala skatten till Rom. Eller överhuvud om det nekva kommer vara frukt från Rom som är härst i Jursel. Så det var öliga nekva höttaner och storaner som Ursels folk hade att ta. Och det som Jesus säger ta är akkurat lika satt som det är det. Och det är faktiskt den samma bådskapen som Jesus har i kökna alla tojer. Och det är att självt om vi kanske har tänka stora för det rent människansliga så här var vi faktiskt inte stora för det. Det handlar vi också. Men jag vill bara lucka bara tacka och huxa mer med det här som Jesus säger att vi inte skulle stora för något. För säger han att vi inte kan stora för det. Först och främst alltid han säger att vi inte kan stora för det. Till storan kommer för gott.
Storan, hon i heimen, hon ikke fra gode, hon fra de ønta, og god sier øyla grøyt, og vi kunne lukka lesa til skriftstedet, stender vi 4 Johannes brev kapitel 4, og her stender så snar i vers 16, i 17 helt her stender god kærløyke, og han ververande i kærløygan, ververande i gode, og god i honom. Og hvis vi så leser vers 18, så stender det at øytti ikke kærløygan, når en fullkomne kærløyken reker øytan ut. Det som suttja til at Jesus til øyla grøyt hva skriften sier, at øytti kommer fra gode. Jo, vi kunne være bensjen, men God sier øyla grøyt til at god kærløyke, og til ønsken øytti tja god. Og tuskjell, hvis vi i gode, så har vi et ønske skulle være bensjen for det, og til han vi okkon, og han ui okkon. Og ta sender oss ui, hvis vi leser 4 i kapitlen, hvis vi leser vers 4, og i 4 Johans brev kapitel 4, her stender at til han som ui okkon, større enn han som i heimen. Det er veldig viktig at, og i ødlenes nere som henter akkurat nå, at det er veldig viktig at ikke bare jeg vil holde høyt kaldt, men jeg vil ha det rette perspektivet. Jeg vil ikke etter til rette. Jeg vil faktisk ha akkurat fokus av gode, og ha akkurat fokus ut til jeg vil i Kristus. Og jeg tykker at det er veldig viktig, en viktig parser av hva det å være tryggvante, og i Jesu løkne tøyen. Så jeg tykker også at Bibelen så, og hun så sier øyelig ofte øyte stikker. Hver for når angel kommer og vidtjer mennesker i Bibelen, så det alltid øyte stikker. Så øyte en øyelig større makt, og en øyelig større makt i råkken. Jeg tykker først og etter, så ta første som storanen ofte gjør vi åkken, til at storanen lammer åkken. Og hun lammer åkken bare fysisk, samflagslige, og jeg tykker også antallige. Det som vi tar sett og sørste måneder, og særlig utenlandet, har vi vært til alt hans samfunnet, har vi lukket mer eller mindre siden mars. Det vil si en storanen for en sjuko som de aller fleste ikke har. Blivet nekka som gjør til at vi ikke fer i handler, vi fer ikke dum, vi fer ikke høyts på folk, og vi ganger ganske masko, og vi gjør alt det som vi kunne til å halda etter tilrønden fra løktingen og fra løkmannen. Men det er nemlig det som storanen kan gjøre vi åkken, 8-4 når en høytan eller en vanta, kan lamme åkken. Og det er sånn at vi nå bare i budskaperlige og samfunnslige, at det har en lammende effekt også. Men jeg tykker vi også at storanen kan lamme åkken bare, altså også antallige. Til at, jeg minnes nemlig ta alt blir jeg lukket ned i mars i England, og vi faktisk høyt sånn situasjon som vi tar nå i fargen, at tølene av smittesjukene för öljan går upp, ölja kött. Och det var en ölig ötte akkurat ha. Och jag minns nämligen att jag följde vi i tøynt någon kvante alla tøynar om vad hände nu, hur snäck vi smittar nu, hur snäck vi dig nu. Och det var en ölig, jag följde mig alla tøynar vis ner och ville vita. Men det som jag upplevde vid mig själv var att jag följde med lamma igen, andaliga. Allt mot andaliga liv handlar om mig. Allt mot andaliga liv check ut prat. Det är bara för mig själv och det är bara för åkare att ha det här. Och man passar akkurat som på hur jag veta, hur jag vita. Men trobladsen han att som tryggvande, som Kristi likam, så är vi alltid bien om, och god, han är faktiskt öppna på om, att vi skulle ansett kvarnören. Att vi alla skulle ha åkare event utåt. Det är att vi är likam, eller vi är ett likam, och vi är nekve limr. Det är så hvis en lim och ströjs vi näka, men så ströjas vi det. Och trobladsen han att storanen vill ofta isolera oss, och vill ofta göra det att vi fokuserar bara på oss själva, och den trobladsen som vi har. Men det som Gud säger till det att vi inte skulle stora, till han gärna vill ha det att vi konstant passar på varandra, att vi konstant är kärleksfull och passar på de som kanske sitter ensamma, de som kanske ströjas och jöknas av tøynar. Till så coronatøynar, det är ganska dåligt hvis vi har familj och så runt om oss, men det är en som inte har det. Och till vi bara uppmuntrar oss till att kanske huxa, är det kanske i åkra löve, så kanske inte hävda så gott, som vi kanske kunna ringa till, så vi kanske kunna, jag vet inte, kanske uppmuntra på andra mata. Och det är väldigt viktigt att vi gör det här, till att det är ösning att vara vittne för Herren och just tojen här. Och gör en läge så är det väldigt viktigt att vi erkänner det att storan blir omgående mätta. Och det är en troblöjse som vi alltid Bibeln ösning lägger upp till. Det är att mer och mer vi drar in att fylla storanna, mer och mer vi drar in att mättarna, och vi är omgående mätt, och vi alltid har mer. Och det är det som jag upplevde ta att i mars, att det är att
ta ett ordentligt breit ut, att det konstant fyllde med vid nutshöjden, det konstant ville vita vad det gång för sig. Så blev det på att han att istället för att fylla med fri och fylla med vi, okej, nu var det inte gång för sig. Så är det övereffekt. Det gör det med mer pengar, det gör det med mer att få land för framtiden, det gör det med mer pengar för mig själv och för min kär. Och det är det som troblagen till det att mer och mer vi röna och fylla storanna, röna mäktarna. Mer och mer vill hon äta på sig av oss. Och det är väldigt viktigt att du som coronatiden vet också om vad är det som vi fyller oss vi. Så det är väldigt viktigt att vi fyller väl vi vad är det som händer i samhället, vad är det för vad är det som kanske lagt in vill eller landstyre eller tar regler som kommer i spel. Det är väldigt viktigt att vi fyller vi. Men det är väldigt viktigt att vi där tillvita om vad är det som vi fyller oss vi. Det är det som vi fyller oss vi. Det är det som kommer att präga oss. Det är det som kommer att avvarska oss. Och antingen kommer det att göra oss benchen eller kommer det att fylla oss fri. Och troblagen han vi nutshöjden och det är att det är så fyllt vi nej och läntighet. Att vi må vara värre vi hos nekv vi täcker in av tog. Att vi då också om jag må också fylla med vi omkring uppmuntrant. Jag må fylla med vi Guds ord, jag må fylla med vi omkring som bygger mig upp. Och att vi då också om att bygga kvar annan upp och kökna så tog in här. Tycker vi också att ta sådana grunden och ta ganska större grunden att Jesus säger att vi inte har stora för det. Det är inte tog att han vill bara, nej, det är inte stora för det, att han måste bara finna det själv. Det säger han inte. Han säger att vi inte har stora för det. Det är att han ständer som vi läser i Matteus kapitel 6, så ständer det att söker först Guds rike så ska allt hitta vara givet omfram. Det vill säga att God har givet och kunna lyfta om det här vi kunna komma till han vid och storan. Och inte bara läsa i skriftsted att säga att det ständer i Filippe Brown kapitel 4. Här ständer så snarare en öde känt vers. Det ständer om och Paulus skriver det här till samkomna i Filippe. Han skriver så snarare i vers 4. Glädjest i Herren om alltid. Att du säger glädjest. Milda sinne tickare vill i ödla människan kunnot. Herren är när. Stor i ångon fyre. När jag lät i ödlom det som till inte komma fram för god och i akadlan och bön vid tök. Så ska fri och gods som styr upp om allt vid varva det görs och också andra tickare och i Kristi Jesu. Och så gärna bröver. Allt som satt er, allt som samlet er, allt som rätt er, allt som rönt er, allt som älskligt er, allt som väl vill tala om, oj nog för ett dikt och oj nog för en höjor, huxi om hetta. Det är några öliga viktiga skrifter. Till att vi kunde kanske huxa Latcha Paulus jag skriver det här. Men faktiskt hvis vi vet att Sean Paulus han skriver i orden tar sett han punksle. Och han var fram till honom var inte någon säker. Men grunden till att han kan skriva sitt ingenier det är att han har perspektiv i rättast det. Han visste vad det var i Kristus. Han visste just nu för lyfter som Jesus har givit honom. Det stämde nämligen, hvis vi läser attor över 6. Det stämde att stor i ångon fyr. Vad är det här? Till att vi kunde komma fram vid ötlåntoj. Och så ska God ge oss fri. Han ska ge oss fri som fyrer på om allt vid. Vi kunde inte gång förstått lock ner. Vi kunde inte ordentligt rationellt finna det här som fri ifrån. Och det är det som är väldigt viktigt att jökna allt det här. Jo, att vi är ganska benchen. Vi är ganska stora för vad kommer att hända den nästa viknar, den nästa dagar. Kommer någon familjelimra för corona. Kommer jag få det. Vad kommer att hända i samhället. Vad kommer att hända i arbetet och chamar. Och så att alla ser tingene här är då ting som är verkligt. Det är ting som det är apart akkurat dagligdag. Men Jesus säger att inte av sina tänkton är för lite eller för störst att komma till mun vi. Han säger kom till mun vi öllon till kastoran. Och jag ska ge dig fri. Jag säger han flippran. Jag ska ge dig fri som för på om allt vid. Och hvis vi då är för att Matteus kapitel 6 så säger han just det att jag har lov att ge dig fri men också jag har lov att syrja för dig. Bäge salarliga, andaliga och materiellt. Och det är väldigt viktigt att vi håller fast i lyften här. Vi är inte stora för det, till att God till givet en lyfte om det att vi kommer till han så kommer han att ge oss fri och han kommer att syrja för oss. Och det är väldigt viktigt att vi som samkomma att vi tackar det här till oss. Skriftstön här att vi gör det här till en verlag och jöknas och tog in här. Det är en ölig osäker tog. Men det är väldigt viktigt att vi konstant har fokus på vad är det som Bibeln säger? Vad är det som Jesus säger? Och det är till att
vi ikke har noe større for det. Han vi oss. Han større enn han som i heimen. Og det også det som vi sutja, hvis vi vil dømes fære til Isaias kapitel 26, vers 3. Her stender, «Tann i hever grundfest sinne, leter du alltid hava fri, til at til lydran.» Det vil si at ta okkar alit gode, ta okkar alit Jesus, så kommer han å gjøre okkar en fri, og et grundfest sinne. Så kommer vi alltid til den spurningen. Hva det så, hva mest det så er tryggvante i kjøkkenen, i så koronatøyner? Og trykker at det er viktig at jeg være vittne for Kristus, i som tøyen betyr til jeg vil ikke bench, jeg vil ikke store, til jeg vil konstant vite for rojokken, for vi fylkja, hvor vi da valgte å tjene, og til lyften som han har givet. Til at jeg alltid tror fantastisk lyfte, og tror jeg er fantastisk en fantastisk vittnesbord, at ta alle høymren ganger grassat, og ta alle ganger av benchen, jeg vet som tryggvande kunne ganger ha fri. At det kan være noe som mennesker holder vekkene så tjåken at hvor du ikke storen? At det kan være vittnesbord som vi har, at jeg mente til at Kristus rymar. Jeg vet hva lyfter han gjør, jeg vet at han alltid vimmar. Og han vimmar også nu i tjåken ekta. Hans år omgatt og brøyt. Det ikke utdaterer. Så det er viktig at vi ganger og halda fast i hjørnen, at vi halda fast i sin skriftstøyne, at vi gjør det til en verløyga for livet. Det er viktig at vi ganger og oppmuntrar hver annan, at vi har kanskje en tendens til å være større, at vi oppmuntrar hver annan, og gjør alt det her. Men det er ofte, det er øyelig viktig at vi har en event ut etter, og for å huske om mennesker som kanskje gjør livet, som kanskje ikke har det så godt kjøkken som tøyner. Mennesker som kanskje sitter ansammet, eller som sitter større enn at vi kunne være en oppmuntrande og en ljøs for deg. Det er øyelig viktig at være ljøs i sin hjemme stekker ikke opp i kjøkken og korona. Vi har ikke pauser som tryggvante nå. Vi skulle være akkurat lukkende å vittne for Jesus nå, som vi bør ta. Så han det tar øvelse, men så er det viktig til kjøkken alt det her, at vi kunne ha fri i kjøkken alt det her. Og en even naturlig fri fra god. Så det vil bare være en oppmuntring til dere alle det, at ikke er store, for han vi dere, og han giver dere lyft som han giver dere fri. Så ikke bare at be en null sørst, så får vi det enda for det. For jeg ikke bare takke deg for ditt år, for ikke bare takke deg for ditt lyfter som du giver til Norge. Jeg ikke bare at be for dere til denne samkomne, alle de som lusta, alle de som kanskje omgatt jeg være i en samkomne, og for jeg ikke be for alle landene og for jeg ber om til at du en vernd og verja være i dere til for jeg ber om til at du en fri og kommer i mennesker, for jeg ber om at du fyller dere med du en fri, for jeg ber om til at du gjør de som styrer, at du gjør dem vursdom til å gjøre det rette. Og for jeg bare bidder om til at du verger dere omfær, og at du verger dere neste. Og for at du åpner dere eie, så vi sørger hver vi kunne hjelpe for, hver vi kunne oppmuntre for. For jeg bidder om at du bare fyller dere med tunne fri og tunne kærløyga, og gjør så togene her for. Og i Jesu navn. Amen.